Den här genomgången handlar om surhet. Om du biter i en citronklyfta eller ett omoget äpple smakar det surt. Andra exempel på sura saker är filmjölk och ättiksgurka. Den sura smaken beror på att de allesammans innehåller olika syror. Syror är en grupp ämnen som liknar varandra och en likhet är just att alla syror smakar surt. Men vad är motsatsen till syror? Är det socker? Nej, det stämmer inte. Visst kan det vara lättare att äta något ut om vi har socker på, men den sura smaken försvinner ändå inte. Däremot så finns det andra ämnen som kan ta bort det sura från syror helt och hållet. Sådana ämnen kallas baser. Baser är inte lika vanliga i mat och dryck som syror, men vi hittar dem ofta i olika rengöringsmedel. När du till exempel tvättar dig med en tvål så känns det halt mellan fingrarna. Det hala beror på att det finns baser i tvålen. Om du har en lösning av en syra och häller LA precis lagom mycket av en bas så tar de ut varandra och både de sura och de basiska egenskaperna försvinner. Lösningen blir varken sur eller basisk längre. En lösning som varken är sur eller basisk kallas för neutral. Och en reaktion där en syra och en bas tar ut varandra kallas för neutralisation. Destillerat vatten är vatten som bara innehåller vattenmolekyler och inga andra molekyler. Destillerat vatten är varken surt eller basiskt utan neutralt. Kranvatten är däremot svagt basiskt. Det beror på att kranvatten görs lite basiskt i vattenverken för att inte skada vattenledningarna. Regnvatten är ofta lite surt eftersom koldioxid och olika luftföroreningar löser sig i regnvattnet. Om du skulle spilla citronsyra i din kemibok är det ingen risk att syran skulle fräta hål i boken. Det skulle däremot svavelsyra kunna göra. Skillnaden beror på att alla syror inte är lika sura. Citronsyra är en svag syra men svavelsyra är en stark syra. På samma sätt så kan baser vara mer eller mindre basiska. Natriumhydroxid är en stark bas som bland annat används för att lösa upp proppar i avloppet. Bikarbonat är en svag bas som används i bakpulver och som medicin mot halsbränna. Starka syror och baser är frätande. Det betyder att de kan förstöra och lösa upp många ämnen. Om man får starka syror och baser på huden kan de ge allvarliga skador som liknar bränsor. Därför måste du alltid vara försiktig med dem. Anledningen till att de starka syrorna och baserna är frätande är att de startar olika kemiska reaktioner. Huden består till stor del av ämnen som kallas proteiner och fetter. De har väldigt stora molekyler. Om det kommer en syra eller en bas på dem delas de upp i små molekyler som löses upp av vattnet i kroppen. Alla atomer finns förstås kvar men huden förstörs ändå. Om man får en stark syra på sig ska man aldrig försöka neutralisera den med en bas. Det är omöjligt att ta precis rätt mängd av basen. Basen förvärrar bara skadan eftersom den också kan fräta. Istället ska man genast skölja området noga med rent vatten. Du ska aldrig smaka på ett okänt ämne för att ta reda på om det är surt eller basiskt. Ämnena kan vara både giftiga och frätande. Istället kan du använda indikatorer. Det är ämnen som byter färg när de kommer i kontakt med syror eller baser. Ordet indikator betyder ungefär något som visar något. I naturen finns det många färgämnen som kan fungera som en indikator. Rödbetor blir gula om de ligger i en basisk lösning. Blåbär blir gröna och rödkål blir blå eller till och med grön om lösningen är riktigt basisk. Men på laboratorier använder man inte rödbetor, blåbär eller rödkål. Det finns bättre indikatorer. Ett exempel är lakmus. Det är ett ämne som finns i en viss sorts lavar. Lakmuspapper är pappersremsor som är indränkta med lakmus. När du doppar ett lakmuspapper i en syra så blir det rött. I en bas blir det blått och i en neutral lösning så färgas det violett. Ett annat exempel är BTB. BTB är en vanlig indikator som ger väldigt tydliga färgomslag. BTB finns inte i naturen utan tillverkas på kemisk väg. BTB blir gul eller röd i en sur lösning, grön i en neutral lösning och blå i en basisk lösning. En annan konstgjord indikator är fenolftalin som är färglös i sur och neutral lösning och rosaröd i en basisk lösning. Med hjälp av till exempel BTB kan man alltså se om en lösning är sur, neutral eller basisk men inte hur sur eller basisk den är. Det är stor skillnad mellan apelsiner och citroner och på samma sätt är det stor skillnad mellan olika basiska ämnen. För att tala om hur sur eller basisk en lösning är använder vi en sifferskala, pH-skalan. pH-skalans värden ligger mellan 0 och 14. Destillerat vatten och neutrala lösningar har pH-värdet 7,0. Sura lösningar har pH-värden under 7,0. Ju lägre värdet är, desto sura är lösningen. Basiska lösningar har pH-värden över 7,0. Ju högre värdet är, desto mer basiska lösningen. I en riktigt stark och koncentrerad syra kan faktiskt värdet vara mindre än 0 och i en riktigt stark och koncentrerad bas kan det vara högre än 14. För varje steg i pH-skalan ändras surheten 10 gånger. Det innebär att en lösning med pH 6 är 10 gånger surare än en lösning med pH 7. En lösning med pH 4 är tusen gånger surare än en lösning med pH 7. Inom exempelvis sjukvård och miljövård är det ofta viktigt att kunna mäta pH-värdet. Det finns flera olika metoder att göra detta. Om man bara vill veta ungefär vilket pH-värde något har kan man använda pH-papper eller pH-stickor. De fungerar som lakmuspapper, men innehåller flera olika indikatorer. Därför kan det ge många olika färger beroende på pH-värdet. Det gör att man kan mäta ph noggrannare än med lakmus. Men det kan vara svårt att se färgomslagen tydligt därför visar de bara ett ungefärligt pH-värde. Med en pH-mätare, eller pH-meter som man också kan säga, kan man mäta pH-värdet ännu mer exakt än med pH-papper eller pH-stickor. Den har en stav som man doppar ner i provlösningen och sedan så visas pH-värdet på en display med siffror. Varför behöver man egentligen mäta pH-värden inom sjukvården? Jo, det beror på att pH-värdena inne i kroppen är väldigt viktiga för att kroppen ska fungera på rätt sätt. I blodet ska pH-värdet vara 7,40. Om det ändras mer än några hundradelar så påverkas hela kroppen och man kan bli medvetslös. När det händer är det bortom att försöka få tillbaka rätt pH. Anledningen till att pH-värdet är så viktigt är att molekylerna i kroppen väldigt lätt påverkas av det. Viktiga molekyler kan få en annorlunda form om pH-värdet är fel och de kemiska reaktionerna i kroppen kan gå för långsamt. Normalt sett så ser kroppen själv till att pH-värdena är de rätta men vid vissa sjukdomar kan pH ändå förändras. Det gäller till exempel njursjukdomar, andningsproblem, obehandlad diabetes och långvariga kräkningar.